Jag har ju fokuserat väldigt mycket på hemmaträning här på min YouTube-kanal. Och det är faktiskt framförallt att jag tycker att det är väldigt roligt. I de två tidigare avsnitten i den här serien så har jag pratat om vilka hemmaträningsredskap man ska satsa på. Alltså i första hand tycker jag att man ska träna med kroppsvikten. Det räcker väldigt långt att använda armar, ben, rygg, mage så länge som man utvecklas. Men sen om man känner att man vill komma vidare eller om man känner att man behöver lite mer motivation, då kan det vara en bra idé att man köper hem lite grejer. Det är mycket lättare också att följa någon annans program som man har fått om man har lite variation på utrustningen. Och i första avsnittet då pratade vi om kettlebell, vad man skulle tänka på när man köpte kettlebell. I det andra avsnittet förra gången då pratade vi om träningsband, och det är sådana band som man fäster bakom en dörr eller uppe i en krok. Idag så ska jag prata om ett redskap som finns på alla gym i princip, och det har blivit allt vanligare att ha det även hemma. Det finns flera olika namn på redskapet. Den här varianten kallas för soft step. Det finns också varianter som heter bosuboll. Men det i princip är en halv pilatesboll som sitter på en platta som är som inte ska glida. Så den har ganska bra fäste. Det kan man tänka på när man köper en sån här redskap. Att det ska faktiskt inte vara rädd att det ska glida på parketten eller om man använder det i gymmet. Så det här är en lyxigare variant. Lyxigare redskap skulle jag säga. Det är inte det första man köper hem när man ska börja träna. Utan då kollar man på de andra filmerna. Men om man har ett sånt här redskap, man har tillgång till det, så ska jag visa lite grann vad det är man egentligen har för nytta. Och då behöver man fundera över vad är syftet för mig med träningen, vad är egentligen jag vill ha ut. Så jag pratar lite grann om olika målgrupper. Till att börja med, vi lägger den här på golvet så att vi har den hårda sidan neråt och den mjuka uppåt. Och då tänker jag mig övningar för löpare. Jag tänker mig övningar för någon som behöver bli rörligare i fotleden. Någon som behöver bli mer medveten om vad foten håller på med samtidigt som det sker en rörelse i knä eller höft. Så i princip alla typer av utfall, alla typer av knäböj, kan vi också göra på bosubollen. Så man kan tänka att det kan vara rehabiliterande övningar, men det kan också vara prehabiliterande, alltså förebyggande för att få besvär som löpare. En av mina favoritövningar är att man står på ett ben, och då ska man tänka att det ska vara hårt pumpad boll, alltså så hårt som det bara går. Och känner du att det sviktar lite mycket, ta fram pumpen så trycker du lite mer luft. Så till att börja med, man kan stå på två ben och jobba med små, små knäböj. Men det stora värdet som jag ser här är att vi kan jobba med små enbens knäböj. Och här jobbar jag med rörlighet i fotleden. Jag får använda alla muskler under foten, alla tår. Och i början så är det skitjobbigt att använda övningar på den här typen av håll. Man kan göra det här, är svårt att stå uppe på och jobba på ett ben. Man kan lika gärna jobba med utfall här. Komma upp. Och ner. Så både förebyggande men också rehabövningar för fotleden, för knäleden och för höftleden. Men det man kan tänka på att det här är ett sätt att skapa instabilitet i understödsytan, det man ska stå på. Då kan jag tycka att det är bra att möta med instabilitet också i foten, vilket innebär att man inte har skor på sig. För det är ganska meningslöst att ha skor på sig på en instabil yta. Då är det bättre att man kan köra barfota direkt på golvet. Så det behöver inte vara någon så här cirkuskonst man ska hålla på med på bollen. Utan man tänker liksom, vad är syftet för mig? Tränar man alltid skor, då är det här supernyttigt. Den andra övningen, eller den andra egentligen användningsområdet på den här typen av redskap, det är för armhävningar. Och det jag gör då är att jag vänder på den så att jag får den mjuka delen neråt. Så. Och det är många som har svårt att göra armhävningar på golvet för att man inte får ont när man har handflatan nedpressad. Och det kan dels bero på att man har kanske karpaltunnelsyndrom, vilket man kan få om man är gravid eller efter att man har fått barn. Men det kan ju också bero på att man är allmänt svag i handlederna. Och då är det här ett bra sätt att stärka handlederna. Så jag snurrar bollen och känner så att jag hittar det som är mest bekvämt för mig. Så lägger jag handflatorna på utsidan av bollen. Så fingrarna är på utsidan så att jag får en rak vinkel här. Sen kliver jag bak med fötterna. Jag har ganska brett mellan fötterna när jag gör armhävningar. Och så har jag mina armar rakt ovanför bollen och inte bakom. Och sen här
här nu kan jag göra armhävningar med mycket snällare vinkel i handleden. Och jag kan lika gärna göra på knä. Och det här är ett sätt att göra armhävningen lite enklare, därför att när vi flyttar upp handpositionen från golvet så blir vinkeln snällare och vi orkar lite mer. Men man kan ju också göra armhävningen tyngre genom att tvärtom vända på kroppen så att tårna är på bollen och händerna är på golvet. Då hamnar man lite grann i nedförsbacke. Då blir armhävningarna ännu jobbigare. Så det är en liten kul grej när man kan använda den här typen av redskap för armhävningar. Jag kör både i gym och hemmaträning, mycket för min egen del och klienter, den här typen av armhävningar. För ska man kanske göra 100 armhävningar i ett pass, då är det ganska tufft att köra det på golvet. Armhävningar, jättebra sätt att träna bålen, bålstyrka. Och det är väldigt nyttigt att träna på den här ordentliga pressen. Det är för att annars jobbar vi väldigt mycket med dragen i gymmet. När vi drar saker mot oss. Här får vi pressa bortåt. Det tredje användningsområdet som jag har för de här typen av redskap. Då vänder jag på bollen. Så jobbar jag med sittande övningar. Och då är det framförallt mage som jag tränar. Så det här kan jag i princip vara dagligen hemma. Eller i gymmet som PT. Och då brukar jag använda ett extra redskap. Någon pinne. Det kan vara en mopp. Jag använder en innebandyklubba när jag är hemma. På gymmet kan det vara en träpinne. Jag skulle få se en av mina favoritövningar när det gäller det här redskapet och mage. Jag gillar mageövningar som är väldigt mycket fokus på bromsen. Alltså inte det här att man gör en crunch och ska sitta ihop, utan att man öppnar upp. Det är oftast det som jag får träningsverk av. Och träningsverk, det gillar jag väldigt mycket. Jag sätter ner rumpan i nedförsbacken av bollen. Men jag ska inte känna att jag håller på att ramla av, utan det ska vara så pass bra fäste att jag ska sitta ordentligt. Så att jag sätter den i golvet. Startpositionen, då har jag raka armar och då ligger pinnen precis vid knät. Sen öppnar jag upp. När jag inte ser pinnen längre, då vet jag att jag är på rätt position. Här ser jag, här ser jag inte. Då bröstar jag upp lite grann och nu kommer det tuffa. Här ska jag nu långsamt rulla ner. När jag tappar här ungefär, inte jobbigt längre, då kommer jag upp. Öppnar upp, det är ett stopp här, bröstar, långsamt rullar ner. Och det är sjukt jobbigt. Det ser ni att jag skakar till och med. Suger in naveln nära ryggen, rullar, håll emot. Ju långsammare desto bättre. Det är ingen idé att gå hela vägen ner här, det är ganska skönt för ryggen. Men vi pratar inte magträning här, utan jag vänder, bromsar, här vänder jag och går upp. Det här är inte en övning som man gör om man är gravid, tycker jag. Tycker inte heller att man ska göra det om man har en diastas, alltså att magmusklerna delade. Och det kan man se framförallt om magmusklerna vill som toppa sig, att de blir som en limpa här. Utan man ska kunna stänga igen dem, man ska inte tycka att det gör ont i ländringen. Vi får alltså inte bukta ut i magmusklerna. Då finns det andra mycket bättre magövningar som man ska göra. Så det här, om man inte har varit gravid eller om man har jättefin kontroll över sin mage, då är det här en superbra magövning. Så att om vi liksom sammanfattar, den här typen av boll kan dels skapa balansmoment för att den sviktar. Man kan också tänka att det underlättar eller hjälper till och avlastar i övningar eller rörelser som man kanske inte skulle kunna göra annars. Men sen i den här tredje fallet med magövningen, det är väldigt bekvämt att ha en liten stöd för rumpan jämfört med om man skulle göra den här övningen bara på golvet. Och det här redskapet och de andra som jag har filmat tidigare avsnitt på min YouTube-kanal, de finns på fyndig.se som är ett samlingsvaruhus för massa olika typer av grejer, inte bara hemmaträningsredskap. Men man kan tänka att det är bättre att köpa lite billigare grejer som man kan använda hemma mycket. Man behöver inte köpa dyra saker när det gäller hemmaträning, för att det blir inte sånt slitage som det blir på ett vanligt gym. Så är man intresserad och vill träna mera hemma, man har hög motivation till att bortse från tvätthögar och diskmaskiner. Köp hem kul grejer, följ träningsprogram och dra med hela familjen. För jag kan säga att mina barn, de tycker att det är sjukt kul att träna och hoppa och göra kullerbyttor över en sån här typ av boll.
Så lycka till, kolla här om ni hittar några fler filmer som ni tycker är roliga med massa övningar. Hejdå!